LaxTon har nu tagit sig till Alingsås och till Schillers krog. Här kommer vi ikväll undersöka den här gamla restaurangen. Här har man upplevt bland annat att glasen flyttar på sig helt utan anledning. Och ägaren berättar om en liten flicka som springer på andra våningen. Så vi får se vad som händer ikväll. Så följ med oss på vår paranormala resa genom Sverige. Denna utredning åkte LaxTon med halverad styrka. Tony och Niklas åker ner till Alingsås och till Schillers krog för en undersökning. Platsen där Schillers krog ligger idag är från 1600-talet. Byggnaden har funnits i många år och byggts om i omgångar under årens lopp. Det sägs att Jonas Ahlströmer en gång ägt gården. Han var en av de som försökte lära svenska folket att äta potatis. Och 1724 så anlade han den första potatisodlingen i Alingsås. Runt gården fanns en järnhandel, stall och det var en mötesplats för knallarna i bygden. Byggnaden råkade också ut för en brand som kallades för den svåra stadsbranden som ägde rum 1749. Delar av teglet i byggnaden är taget från Alingsås bryggeri som tidigare låg vid tågstationen. Idag så bedriver de en restaurangverksamhet i huset. Marcus har fått en yxa från sin morfar från en gård i Schweiz. En slaktyxa enligt honom. Men inte allt för länge sedan så kom en kund och frågade varför han hade en bödelsyxa i fönstret. Marcus har till och med gjort egna tester med en K2-mätare och ställt en fråga 2 gånger om detta är en bödelsyxa och fått utslag bägge gångerna. Om den är kopplad till de aktiviteter som händer återstår att se. Marcus farfar var också konstnärligt lagd och har målat mycket av den konst som finns i restaurangen och även skapat en metallfisk som finns i trappen på väg ner till bottenvåningen. Denna brukar flytta sig till och från. Högst upp i fikarummet har ägaren sett en liten flicka med blont hår och röd klänning och hört fotsteg som går över golvet. De känner sig iakttagna i köket och även här har Snapchat-filtret fångat ett ansikte utan någon som helst logisk förklaring. I baren så flyttas glas runt och till och med går sönder fast ingen är där. Ytterdörren öppnas och ingen kommer in. I hörnet av restaurangen brukar ägaren vila mellan passen, men känner ofta ett stort obehag. Det är som om någon gör det svårt för honom att andas. Det finns ett bord nere på bottenvåningen som ingen av kunderna gärna sitter i. Och frågan är om just detta hörn är någon form av portal som energierna kan komma in och utifrån. Även stolar dras ut och flyttar på sig fast ingen är i närheten av dem. Då är det dags att starta vårt EMF-svep här i Schillers krog och vi har tagit oss högst upp i den här byggnaden och man kan ju säga att här är vid personalutrymmet kan man säga och den här långa korridoren som går in till en del av frysen här borta. Det var ju här man berättade om att han såg ägaren en liten flicka som stod. Så det kan bli väldigt intressant ikväll här. Och faktiskt när jag stod här och riggade upp
inför den här utredningen med våra kameror, så såg jag någon form av svart massa efter golvet som gick precis här var jag stod och försvann in mot den här korridoren. Exakt nästan där den flickan var. Så det är ganska spännande. Men vi startar med svepet och så får vi se ifall vi får någon kontakt där. En mätare gick upp på 2 där precis. Vi ska se om det var till. Det var en 3. Här är något starkt. Så här är någonting i det. Det är en kyl bakom i det här personalrummet som är de utslagen här. Vi ser om det fortsätter regna bort här. Det som är märkligt det är ändå att det är något stråk. Men det är inte så här fast utan det kommer som impulser, så är det. 2. Du ser, det kommer blinka bara till och sen försvinner det. Det är svårt att se vad det där kommer. Här ska vi se. Det är ett stråk ibland i luften här. Du ser där. Ja. Vi får se. Nu är ju alla de här avstängda här så att de ska inte påverka mätarna. Och det gör de inte heller som ni ser. Då är vi klara på den här våningen så vi tar oss ner spiraltrappan så kommer vi till själva restaurang- och bardelen. Och här kan man väl säga att vi hade några sådana här små spikar. Otydliga, men de kom och gick lite grann. Så det var, ja, vi får se om de är kvar lite senare där. Men vi tar oss ner får vi se. I trappen gick ner precis så fick vi en del starka och här har vi ju både ventilation och elskåp här. Och här ser vi också strömkällan här, varför vi får utslag precis där. Så då vet vi det. Men vi går in i köket. Direkt. 2. Avtal där. Var kommer det här ifrån? Är det från kylan eller från en... Det här är ju konstant. Jo, då är det någonting. Så någonting är ju... Ja, det är hela köket. Ja, som du ser, hela köket egentligen är ju det höga EMF-värden i. Och det var ju här i köket som ägaren berättade också att han känner att man känner sig iakttagen, framförallt därifrån bardelen när han står här. Och de här verkar vara ganska konstanta här inne. Här var det ingenting. Så disken här är det ingenting. Av naturlig källa i alla fall. Bra. Då har vi tagit oss ner och egentligen in här till bardelen och restaurangdelen. Och det var ju här de här glasen sägs ha flyttat på sig. Och här är också glas flygit ner. Så det kan bli intressant. Så vi ser ifall vi får någonting på mätarna här. Den är rätt svag. Kaffemaskinen, nej. Det är ganska intressant. Inte där. I mitten är det.
Men inte där. Och det ägaren berättade innan var ju så att de här champagneglasen, det var den som stod ut. Och bakom här var ju den här disken precis. Så där var det ju inga utslag. Så det här är lite intressant varför vi har EMF-träffar här. Inte här nere. Ingenting där. Ingenting uppe. Men här har vi det. Precis nästan här. Det är ju ganska intressant. Men var kommer de ifrån? Det är ingen naturlig orsak här. Det är det som är lite märkligt. Bakom här är ju den här disken. Så man dubbelkollar en gång till. Ingenting. Och det är ju här det är. Ja. Ja, det är ju intressant att det är bara vid den hyllan. I det stråket, inte flera meter åt sidan, utan där glasen flyttar sig. Där får vi EMF-träffar. Det ska vi ha koll på. Vi fortsätter här man brukar sitta och äta då. Ska vi se om det är någon som är vid de här borden just då. Jag fick något på handen. Fick du? Precis här. Någon som tog på handen? Ja, jag kände det. Bra. En liten beröring. Tack för det. Du som gjorde den där beröringen. Kan du viska ditt namn? Eller göra ett litet ljud här inne? Här är Rysia, ja, väldigt bra. Det är bra, tack för det. Kan du röra de här glasen så att de plingar till lite? Kan du plinga? Wow, vänta, det var något ljusfenomen. Precis där jag stod nyss. Framför dig? Kom farandes. Bra, tack. Kan du plinga? Wow, vänta, det var något. Kan du plinga? Wow, vänta, det var något. Brukar känna så här, om det är saker som händer, det är som man har tittat ett tag. Jag känner ibland när jag får lite så här stickande huvudvärk, och nu är det en sån känsla igen här på min vänstra sida. Att det sticker så här små stick bara. Det är både jättebra tycker jag, för då vet jag att det brukar hända grejer också. Kan du röra glas här inne som de klirrar till lite grann? De som hänger här, kan du bara röra någon av dem? Ska vi där borta? Gör det. Ja, vi kör vidare. Här bak är det bara en toalett och där kommer vi inte gå in ikväll. Här har vi något. Så vi har en nätverkskabel som ni ser ligger här, men den är inte inkopplad till den här kameran. Vi har valt att inte sätta igång någonting här. Men vi kör här, vi hade en liten träff här så den är kvar. Nu är den borta. Så den var precis här innan, men nu försvann den. Vänta. Ingenting där. Här. Här är ett stråk. Det är ett litet stråk på väldigt svagt. Det är inga starka, men upp på en 2 på. Det kommer inte nerifrån. Det är i mitten. Och ingenting där uppe. Så det är här. Nästan som att det är utifrån. Kan vara skylten då. Nej. Nej. Det är som här, i det här stråket. Vi får ha koll på det här, för här det kommer att gå lite grann. Det är precis bara här. Det var ingenting i de andra. Ingenting förutom i glasen vid baren. Och ingenting i de andra stolarna här. Men här var det som ett litet stråk då. Inga jättekraftiga, men ändå. Det är ändå utslag på någonting. 3 där. Så vi fortsätter att gå ner till, ja, vi kallar det källarvåningen där. Här är det sagt. Här gick in någonting direkt. Konstant 3. Här är väldigt starkt.
Det är överallt här. Inte mot den väggen. Men det kommer här från den här väggen. Alltså ute i... Vad har vi bakom här? Väggen. Jag tror inte vi kommer åt det. Köket. Jo, det är köket. Och det strålar det. Och där strålade det. Men... Nej, vänta, vi måste kolla det igen. Men du är inte kvar. Ja, men du stod ju nyss här hade utslag som fan. Här. Där börjar det ju. Ja, det är sant. Den är borta. Det är lite kvar. Här är ingenting. Och nu går. Här börjar det. Vad är det nu då? Ingenting. Det var ju häftigt. Tänk, ska jag säga en sak? Ja. Han Marcus ligger ju där och vilar. På de stolarna. Här? När han är här inne. Ja, just det. Och det var ju här vi fick de här precis nyss kraftiga utslag. Som nu inte är kvar. Det var riktigt häftigt. Konstigt så här. Men det är inte stort det stället. Men det känns väldigt intressant. Alltså riktigt så här. Det känns som att det kommer hända någonting spännande ikväll. Jag tycker vi har börjat redan väldigt, väldigt bra. Så att jag ska bara dubbelkolla här en gång till. Lite mot väggen. Men här var det jättekraftigt innan. Det är ingenting nu. Och sånt här kan ju vara att det är eftersläntning av den energin som, ja men det kanske var precis nu när vi kom med mätarna. Som vi känner av, men som nu inte är kvar. Ska vi kolla glasen igen? Vi gör det. Vi tittar glasen en gång till. Ingenting. Inget på mätarna. Så någon energi måste ju vara här inne. Och på de ställen han har berättat att han har känt. De ställena precis, han har berättat om att det händer saker. Där har jag fått hittills 2 bekräftade EMF-träffar som vi fick, men som nu är borta. Det var intressant. Nu ska vi gå ner till källarplan här där det också finns massa bord. Och där ska vi observera på, där finns det ju bord nere i hörnet som ingen gärna vill sitta i. Så jag ska se ifall hon har EMF-träffar där. För då är det i så fall 3:e saker som vi kan bekräfta med mätarna. Jag får redan nu lite svagt här i trappen. Kolla vart yxan är då. Ska jag kolla? Ägaren Marcus här har ju faktiskt en yxa som han har fått i arv. Och den yxan visar sig vara en bödelsyxa. Kolla på mätarna, jag kan inte ens säga det. Och den är här vid fönstret. Alltså de här rysningarna jag har hela tiden är helt otroligt. Kolla. Det är här. Om det är någon här, kan du backa undan i så fall? Det här är sjukt. Tack så mycket. Det här är ett tecken på intelligent kommunikation. Det här är bland det starkaste faktiskt vi har gjort. Såg du det? Ja. Yxan här. Har den använts till att avrätta folk? Kan du gå upp på 3 en gång till då i så fall? Det där var otroligt. Det var... Så det var... Direkt på svaret. Eller frågan, men jag. Direkt på frågan. Vi fortsätter neråt. Här är en doft. Och den här har ju ramlat ner. Berättade ju Marcus innan. Och här har vi lite utslag mitt i ett trä. Bjälklag. Helt otroligt att vi får träffa på det vi faktiskt har fått berättat oss till. Vad som har hänt här. Här är en doft, jag vet inte om du känner den. Känner. Då har vi gått ner i källarvåningen där vi har massa bord. Och det är det här bordet som många gäster inte faktiskt vill sitta i. Så vi ska kolla med mätningen där.
har fortfarande huvudvärk som är här. Inga träffar här nu i alla fall. Det är bra att veta, då vet jag att då är det ingenting här just nu vid bordet. Om det är någon som brukar sitta i det här bordet, kan den energin komma hit nu och sätta sig på någon av de här stolarna? Vi tar dörren där bort också. Då tar vi det sista lilla utrymmet, och det är alltså en liten dörr innanför den här källarvåningen där borden är. Och det var här inne man hade haft en svensexa, tänkte jag säga. De hade inte det här inne, men sällskapet stod här inne och tog en gruppbild, selfiebild. Och på bilden så fastnade det någon annans ansikte också, stående bakom dem. Så om den energin som är och var på den bilden, kan du komma och ställa dig framför de här mätarna i så fall? Ingen i trappan. Då är vi klara med EMF-svepet här i Schillers krog, och vad ska man säga? Jag tycker att det här var bland de mest intressanta EMF-svepen vi har varit med om. Oftast kanske vi inte märker allting när vi filmar det sådär, men här kunde vi faktiskt ha en intelligent kommunikation med vad det nu var som var här. Och vi fick bekräftat de platserna, förutom bordet bakom här, att det faktiskt folk känner av saker. Mätaren indikerar på det, den energin kom och försvann. Så det är riktigt intressant. Nu är det dags att dra igång allting, sätta i fart på alla övervakningskameror, placera ut all utrustning, rigga upp och sen kör vi. Då sätter vi igång. REM-podden spelar faktiskt redan nere i restaurangen, så vi ska gå ner och kolla på det. Aktiverar en PNB här nere. Då är vi nere i barområdet här och de här borden, och det har redan börjat hända grejer. Mätaren och den där REM-podden har gått igång 2 gånger här nere. Så att, och det är här Marcus har känt av massa också, så det är jätteintressant att den velat gå igång just där. Så om det är någon här, kan du gå fram till någon av mätarna, så kommer vi komma och prata med dig i så fall. Okej, tack. I köket eller i... Tack så mycket. Står du här inne nu? Kan du ställa dig framför dig igen så hör vi att du står där. Precis på det här stället där när Marcus brukar stå, att han känner att någon är och tittar på honom. Och där reagerar PNB. Tack så mycket för det, och det känns som att den energin kom här nu. När vi kom in i rummet så stack det någon annanstans. Men den timingen också, så kan du gå till någon mätare och ge utslag, då väljer den att vara här. Jätteintressant. Kan du gå till någon annan mätare här i huset? När du går fram så kommer antingen det spela eller så kommer det låta eller blinka. Så vet du var du är nu. Får jag gå ut igen här då. Tack så mycket. Kan en energi som har varit här, som brukar vara vid glasen och flytta dem, skulle du komma ställa dig borta vid glasen så kommer vi se det i så fall. Eller flytta ett glas som du brukar göra.
En sån här tryck här inne. Alltså att man inte gärna vill prata högt. Konstigt, har du tänkt på det? Men det hade jag där nere. Ja, det är fortfarande en sån känsla. Om det är någon borta vid yxan här på bordet. Så vi slår på en kotomätare här. Jag frågar om det är någon som är vid yxan. En tvåa. Tack så mycket. Jag rör läcka på stolen där. Ja. Kan du gå upp till rött en gång? Är det Marcus farfar som är här? Gå upp på mätarna då. Vi tar och testar lite kommunikationsverktyg och när vi vill prata med oss den som är här. Se vad de säger. Är det någon som är här med oss? Ja. Vem är det som går här? Tack så mycket. Känns som en beröring här på min hand när jag sträcker ut den. Tack så mycket. Ljud. En duns hör jag. Smäller upp. Tack. Men huvudvärken är tillbaka också. Vem är här? Kan du säga vem det är som är här? Tack för att du försöker kommunicera med oss via de här verktygen. Är du fast i den här byggnaden? Kan du gå fram till någon av mätarna i så fall? Är det någon släkting till de som äger den här byggnaden? Kan du gå fram till någon av mätarna då? Känner ni någon som jobbar här? Gå fram till någon mätare. Men om det är någon som har blivit bragd om livet med den här yxan, kan du ge utslag på de här mätarna då? Utslag. På båda två. Tack så mycket. Vem är det som har blivit döda med den här yxan i så fall? Kan du säga ditt namn? Utslag igen. Igen. På den närmaste yxan. Tack. Tänker vi går dit också. Och sen går vi ner. Och sen går vi upp igen. Här kör vi på spiritbox också. Då kommer vi ner en våning. Varför vill inte personen sitta vid det här bordet? Bordet? Lät som bordet. Nu står jag här. Kan du röra mig eller knuffa mig om du inte vill att jag ska stå här? Tidigare idag så kände jag som att det var någon som stack mig i handen på den här sidan. Balken. Ja, det är balkar i taket här, de du pratar om. Är det någon som har dött här nere? Det stod ju här innan. Kan vi gå fram till den här mätaren som är på bordet och röra den pinnen bara en gång. Så vet jag att du hör mig. Vi gör så här, vi skiftar enkelt. Tar du SP7 och kör.
här nere först och sen går vi upp och kör en till. Nu har Tony kört lite kommunikationsverktyg, nu ska vi testa spiritboxen också. Så ni vet så låter lite grann, men vi får väldigt bra svar genom den här. Så nu kör vi igång den här. Alla energier samlas i det här rummet och kommunicerar med oss nu. Vem vill vi ha med oss här nere? Säg ditt namn till oss. Nu ska du sitta vid den här stolen. Tyckte jag hörde en speldosa. Stör det här ljudet dig? Den säger. Nej. Kom till oss här inne. Vi vill ingenting ont. Vi bara prata med dig. Kan du säga ditt namn till oss? Jag säger ditt namn till mig. Vi stoppar den mot väggen och säger. Någonting som vinner i väggen. Kan du säga ditt namn? Hör du något? Det är som två knackningar där från dem. Kall bakom mig blev det. Den är här. Jag kommer gå till det rummet. Det kommer bli lite ljus, det är ett IR-ljus från en övervakningskamera som kommer lysa lite grann med linsen. Är du här inne? Säga så här, det är inte någon kommunikation nästan på Spirit också. Fått på något på mina glasögon. Fan är det? Ser du någonting där? Ja, den spindlar ögat. Man skiter på linsen, ser det. Vi kommer ta och sätta däckan här mot en trapp som går hela vägen upp. Och där kommer den få stå då. Den lär vi höra. Nu tar vi och knallar uppåt. Vi går trappen upp. Så ser vi när vi får första svaret. Är du kvar här vid trappen? Vi har fått ett bra IMF-träff på det här. Vi ser lite grann. Jag ska stoppa emot den här fisken. Är det någon som är med den här fisken? Den är inte Någonting kommer igenom det. Där är rörelsedetektorn aktiverad. Det går sakta upp. Finns det någon här uppe som vill prata med oss? Ska jag hämta ner ägaren istället så de pratar med han? Den som lyder då.
Vill du att Marcus ska komma ner hit? Vad var det? Det är andra gången det konstiga knackljudet. Men vad tror du om att vi tar med ägaren ner också? Vi switchar om lite grann och så byter vi. Nu har vi gått ner allihopa. Vi ska ta och testa Obviousn, den 5B. Den kommer vi snacka på engelska. Det är det enda som finns. Orddatabasen i den här är på engelska. Så vi ska köra den och se om det finns några relevanta saker på den. Och den kommer vi ta och mäta av allting här inne. Och därefter forma ut lite ord. Så jag kommer ställa den här på baren. Vi kommer vara ganska tysta och bara lyssna av lite grann. Och sen kanske har vi tur så starta ett verktyg eller någonting också. Ja, REM-podd-förslag. Direkt REM-podd. Tack. Är det en man vi har med oss här? En blink på ja där borta i så fall, om du ska gå på den. Kan du gå närmare den där och få 2 lampor och börja lysa på den? Du påverkar den just nu. Avbryta. Avbryta. Kan du få någonting annat här inne att låta? Okej. Du tar det som jag då? Eller? Kan du få någon pipa 1 för nej och 2 för ja? Är du fast här? Gå fram till den i så fall. Har du jobbat här? Har du ägt det här stället? Känner du någon här? Det är lite märkligt att det kom och försvann igen där igen då. Kan du visa vilka glas du har flyttat på? Gå nära där igen. Kan vi få höra ett glas flytta lite grann på sig? Finns det ett kommunikationsverktyg där? Kan du gå nära den? Jag kommer starta ett till kommunikationsredskap. Nu har vi igång Obviousn där uppe. Så vi startar ett till kommunikationsverktyg och den här kommer vi då snacka svenska med oss. Och sen därefter kommer jag starta ett till. Så vi kör med 3 stycken då? Kommer köra 3. Nu har vi lagt ut 3 stycken kommunikationsverktyg. Ett som pratar engelska uppe på hyllan där vi hade de är i K2 plus där Marcus har, eller där personalen har sett där glasen har flyttat på sig. En kommunikationsverktyg vid yxan och ett till bredvid REM-podden och där vi hade väldigt höga MF tidigare som bara försvann. Så nu ska vi sätta igång och ställa lite frågor. Tryck i huvudet. Som håller på med min axel. Jaha. Alltså. Tack så mycket för att du försöker påverka oss på många olika sätt nu. Hur mycket fysiskt är det nu? Kom in till oss här nu. Energin som tillhör den yxan. Om du är där borta, kan vi få höra dig? Eller vart befinner du dig just nu i byggnaden? Kan du komma hit till oss? Vem är det vi har där borta vid yxan?
Kan du säga ditt namn? Kom in, eller sa du Kom in. Och nu drog den andra igång. Och så var det en skugga i. Vad sa du, skugga i? Visst var det det? Här Och så borta. något i stort också bara. Som, för Och den efter skuggan... gick närvaron på den. Skuggan fick faktiskt... Skuggan fick faktiskt... Döende. Skuggan fick faktiskt... Jag kommer inte ens till ord. Den fick faktiskt kommunikationsverktygen att dämpa sig och komma upp. Så här var det riktigt häftigt. Det var med om. Båda två bara... Det blir tyst och så kom de tillbaka. Jag såg också bara någon slags skugga som gick... Det är väldigt mycket rys här. Ja. Vi har nu är det någonting... Och det kallare har det blivit också. Ja, verkligen. Verkligen kallare runt omkring. Nej. Hur känns det? Jo då, det är ingen fara. Ja, går bra? Ja. Men hur kallt det blev. Man känner det mot ansiktet och armarna. Vilken skillnad det blev. Det där var jävla skumt. För jag kände också att det bara var någonting som blev mörkare. Sa den Tony? Jag vet Det inte. lät som Tony. Ja. Jag är så van att säga mitt namn så. Ingenting nu. Och så, det kom och gick här, det var ju häftigt. Den vill vi prata med. Känner ni igen vad han sa? Konstnär. Jaha. Lamslagen. Lamslagen konstnär. Oh. Nu är det. Känner ni igen de orden eller? Ja. Det är relevant till er. I alla fall konstnär. Är det du som är här, farfar? Ja. Tack. Du har gjort väldigt fina tavlor och väldigt fina konstnärliga grejer här. Är du här för att titta till stället? Eller är du här för att titta till Marcus? Kul att du kommer in här och pratar med oss. Och efter att Marcus gick på din mätare först. Det är också riktat lite grann så. Ja. Jävligt bra respons, bra meningar. Ja. Väldigt coolt prat. Riktigt häftigt. Trycker. Vet du vad? Jag har så tryck i huvudet. Jag hade det innan. Jesus! Vad sa du? Den har aldrig... Aldrig bli med. Alltså den meningen var så intelligent så det finns inte. Jesus! Det är en av de bättre meningarna på väldigt, väldigt länge. Tack så mycket! Är det relevant till farfar? Om det är tryck i huvudet? Han åkte på en stroke. Stroke. Oj. Fast han klarade den stroken. Okej. Han blev ju... Det sista Det är blev det. han ju lamslagen. Ja. Ja, det är... Det är vänsterarmen. Okej. Som inte... Och du har ont nu, eller du känner det? Känner liksom ju... Men sa den inte lamslagen? Jajamän. Det är så Och så klockrent. konstnär och lamslagen, sa den inte det? Ja. Japp. Allting är relevant i han. Ja, vad häftigt. Så du hamnar ju här. Tack så mycket. Och vi får ju det igenom. Han gav ju yxan. Nej, utan det var morfar. Det var morfar. Han... Och du har utslag där borta. Ni båda, nu kom ni in här igen. Nu. Vem är det som är här igen? Är det fortfarande Marcus farfar som är här? Kan ni backa lite grann om det är ni som är här? Vem är det vi har med oss här nu? Är det en kvinna vi har med oss nu? Men det är ganska intressant att det blir väldigt mycket mer aktiviteter när ni kommer ner. Ja. Vilket tyder på att där är någonting kring er också. Som det, och eftersom ni går i det här dagligen. Ja. Alltså, Var det du som lät dem? Ja, jag kan ta med. Okej. Den där sessionen vid Yxan var riktigt bra.
Mycket svar. Ska vi ta med båda de här och så går vi ner en våning och känner av lite grann där nere också? Okej, vi låter upp det som står kvar där. Den kan stå där. Så vi kommer registrera någonting som är relevant vid glaset. Så kollar vi den loggen sen. Ja. Går du förbi? Sant. Ja. Tack så mycket. Så gör vad ni vill där uppe vid glasen. Ser ni den displayen, den lilla vita grejen som lyser där? På ett sätt så var de väldigt Ja. Ni får slänga ner ett glas, det är okej. Okej. Jag ställer upp det sen i sådana fall. Känner att det blir kallare här inne igen. Precis, och vi står ju som vid centrum av någonting hela tiden. Kolla mätarna igen. Ja. Kolla. Ja, alltså det blir skitkallt här. Ja. Här, jag fortfarande... De 4 Och 4 ryttar. ryttare. Har det varit med hästar pratar du någonting om här inne också? Men de 4 ryttarna är ju för fan en domedagsgrej. De 4 ryttarna, är inte det någon som kommer in med... Det ska vi titta upp. Oj, nu försvann det. Alltså det blir iskallt i rummet känns det som. Känner ni av den innan jag började prata där? Jajamän. Ja, men det var varmt. Så jag hade precis det, men sen kom det kyla här också. Det är jättekallt runt mig här. Alltså. Vi kanske står precis i en portal. Vi kanske står precis i en genomgång av energier här. Jag vet inte, men det kommer och går hela tiden. Men det är som vi pratade om i dörren nere i källaren. Att Om det kan vara en portal till... Alltså att, Och den är ju här nere. Ja. Nu precis här nedanför oss. Och vi märker verktyget blir någon kraftig energi som kommer igenom. Det märker vi på verktygen här på K2 också. De ligger och pulserar ganska högt. Så kommer någonting igenom och så kommer det igenom ganska klara meningar. Det var jättepåtaglig kyla där innan. Hur känns det? Känner du av någonting? Jag fick så här jättebra. Är det du som påverkar henne? Ja, du som ger Lina huvudvärk. Inget där du hade lite eller? Ja, nu kommer så borta. Jävla skumt här. Nu ligger EMF lite högre i byggnaden. I huvudhöjd. I huvudhöjd. Så är energierna här uppe. Tidigare var det midjehöjden. Ja. Och där lägger det av. Så det är därifrån och uppåt nu. Lyssna på det. Jag tyckte jag hörde någon nästan vissling här på sidan om mig vid vänster öra. Kolla igenom det materialet. Okej, ska vi prova nu då? Se om Ja. vi kan komma ner. Vi gör det. Vi tar med grejerna. Ja. Och så fort Och så fort vi ska jag gå så kommer det. så kommer det igenom där. Ja, vi kommer ner till dig nu. Så du som är här uppe med oss. Följ med oss ner. La jag precis ner och det är kontakt på en gång. Kan du vara med oss här? Kan du säga ditt namn? Inte. Den personen vill inte kommunicera med oss. Eller den energin vill inte kommunicera med oss. Så du får gå förbi. Jag måste ställa mig så jag ser... Har vi något på 2 utslag vid stolen? Är det någon som vill sticka in? Ingenting. Vi går upp en våning igen, vi tar med oss grejerna. Och ser ifall, för det känns som att det var lite mer där uppe. Ja. Så provar vi att se om det händer mer saker när dörren får vara stängd. Gör så. Så om du vill så får du öppna dörren när vi går härifrån. Det här är ett stråk. Och det som är så intressant här, det är precis det stråket du pratar om när vi kommer. Att det är här. Vad har det här varit för någonting? Den här den här marken och den här platsen här. Borta. Så kommer så att någonting passerar och så och det kommer i vågor. Och vi vill prata med dig. Kan Försök. Ja. Ja, det var humor. Tack för det.
Kan du röra någon av oss när vi står här? Vi får känna det av dig. Marcus. Direkt. Tack. Det vet. Ja. Vi vet att ni är här. Ni får jättegärna vara här. Man är aldrig ensam, vet du. Då testar jag nu att köra. Vi är fortfarande här nere. Vi har ju EMF. Alltså det är så galet. Kolla mätarna nu. Ingenting. Och när kommunikationsverktygen sätter igång precis innan så bara ligger de på 3 upp till 4 kanske. Och så olika höjd på magnetfälten här. På den här energin när de kommer in. Och nu är det väldigt lågt. Nu ska vi testa spiritboxen. Den låter lite grann så vi får se om de gillar det. Men det är ett bra svar kanske där igenom. Så vi kör igång. Här uppe har vi haft EMF. Och nu ser vi mätarna helt tyst. De gör ingenting. Lyssna på det här bruset och kom emot det. Där börjar det. Här kommer det lite grann. Kan du säga ditt namn till oss? En mätare på. Där kommer det nästa. Jag fick en varm känsla på nacken. Är du bakom mig? Är du här vid glasen? Väldigt hård. Vi tar avbryter lite grann och så går vi upp, dricker lite grann, flyttar över lite filer. Så tar vi med handhållarconnecten och vad har vi mer för roligt? Fler ska vi ta med. För vi har haft lite kallt här så vi ska se här vad som kan hända. Så vi går upp. Så nu har vi laddat batterierna lite grann på oss själva plus lite av våra verktyg. Vi kommer gå runt nu med den handhållarconnecten. Den vet vi hur det funkar. Få upp lite sträckgubbe så ska vi se här. Vi ska börja här uppe. Vi sitter precis här bredvid. Men här har Marcus, vi sa, jo, du hade sett ett litet tjej. En liten tjej, ja. Precis stå här vart vi står nu. Så vi ska ta just så att du kommer gå runt hit och filma där bortifrån. Och så går vi alla lite grann så kommer jag stå längst här och försöka skjuta ut lite och se om jag kan få något. Ja. Vi testar här nu. Jag ska backa lite till. Ska se om vi kan prova när jag kommer hit. Kan den lilla flickan som har syns här, kan du komma hit till oss? Kan du komma hit och ställa dig framför mig så jag ser dig? Ingenting som vill dyka upp här just nu. Men vi gör så, vi går ner till aktiva området där nere. Så kollar vi. Jag ska göra så här, jag ska scanna av lite med rummet här innan nu. Och se om det är någonting annat som står. Vad säger temperaturen här inne nu? Vad säger den måliga? Vi lyser runt lite grann. 32 på 12. Vi kollar här borta. Bara rakt ut i rummet. 22,5. Nästan 23 grader har vi. Det är jättebra, då vet vi. Ska vi se här om temperaturen sjönk lite. Om det är någon... Ja, tack. Det är borta vid baren. Japp, uppe på baren. Uppe på baren. Tack så mycket. Stå och jobba med händerna på något vis. Nästan som att du står och dansar på baren. Den är uppe på baren i spegelvänden. Ja. Kan du komma ner därifrån? Kan du hoppa ner på golvet? Är det du som brukar flytta glas? Kan du flytta ett glas där borta? Kolla, den här rör sig.
Som att den dansar på bar. Jag dansar på bar. Vad var det? Hörde du? Det var ju någonting smalt på den här. Oj. Vänta, det är 2. En jättenära. Kändes det som. Men det är här. Jag står ju där i stråket. Det är ju i stråket. Men rör sig nästan likadant. Kolla. Det är det energistråket vi pratar om. Vi är ju där nu. Jag hör ingenting här. Ska jag gå och slå på er? Gör det. Vi stannar kvar här då. Nu har jag ingenting här nu. Och du har ingenting på mätaren. Ja, du har ingen mätare där. Det har du. Och närmare barnen där också. Kom till oss här igen. Nu börjar jag. Ska vi se. Kan ni komma och ställa er här jämte? Kan inte någon gå förbi bakom Marcus och Lina där nu? Kommer vi att se dig? Är det barn som är här nu? Nu är det en annan, nu är det lägre ner helt plötsligt. Jag fick ju en uppmappning på någonting litet. Lina. Oh, Vad var det? det var någonting som kastades bakom. Jag hörde det. Jag hörde det. Någon som studsar på golvet också. Ja. Vi ser om jag ser det. Jag ser inte vart det går. Tack för att du kastade någonting. Vi hörde det där. Svarade. Knapp där borta. Och vad du kastade lät som en sten nästan. Det lät som att det var här borta. Vi... Jag trodde det lät här. Nu trodde jag det var någon som stod på det. Shit. Jag trodde någon av er var, men det var ju inte någon av er. Nej, men han kände som att det var stor någon. Ja, det var riktigt häftigt med den stenen. Ja. Vi stannar de andra kommunikationsutrymmen. Nu ska vi testa Ghostboxen här. Ska vi se om vi får någonting igenom här. Spiritboxen har inte sagt så mycket. Några enstaka. Vi hade en sten som kom någonstans ifrån nyss. Vi alla hörde den studsa på golvet. Men vi kan inte hitta den. Det är riktigt häftigt. Är det någon som är med oss här nu? Kom hit och säg ditt namn. Kan du säga ditt namn till oss? Det lät lite unga. Finns det någon barn med oss här? Jag ställer den här. Kan du komma hit? Bra, nu har vi 3 här. Det där var ett hot. Hörde du? Det lät som Marcus. Det lät som ditt namn. Väldigt hot. Sa du Marcus precis? Ja. Jo. Vill du prata med Marcus? Nej. Vem vill du prata med? Vill du prata med mig? Jo. Fast. Jo, fast. Vad vill du säga mer? Kom. Kom. Ja.
restaurang på. Vill du att du ska komma till köket? Ta med, Gå själv. ta med den i så fall. Ska den gå eller? Jo, det går. Jag tycker det är så skönt. Jag tar kameran. Ja. Nu är jag själv här. Kan du göra någonting så jag hör vart du är? Hej. Ja. Kan du få den där speldosan bakom mig och spela? Jag ska gå in lite längre in här. Är det okej att Niklas är där? Nej. Och inte in. Säger du det? Hör du det? Och inte in. Okej. Jag är här nu. Vad vill du säga mig? Kan du få den att spela? Det lät som gå ut. Vi lämnar stället. Se om vi ser. Säg ditt namn högt. Ditt för- och efternamn en gång. Kan du kasta någonting en gång? Kan du få glasen här och skaka till? Det är chansen här att prata och göra dig hörd här. Nu är jag här för din skull. Så det är chans att säga vad du vill. Vi provar ner en gång. Det tycker jag. Vi går ner. Vi går ner. Vem har vi som är här i trappen? Är det okej att vi går ner hit? Vad heter du? Nere. Kan du säga ditt namn en gång till oss? Det lät som Sandra. Sandra någonting. Sandra något namn du känner till eller? Det är ett namn du känner till? Ja, det är sant. Hon är ett svin. Sa den det? Vad har ni emot Sandra? Believe her eller bleeder. Vem känner du här inne? Vad heter hon som sitter jämte mig här? Kan du säga vem som sitter framför mig? Kan du säga vem som sitter där och filmar? Micke. Ja, Tack. den var klockren. Är det du som brukar sitta vid det här bordet? Kan du säga ditt namn? Det är ganska mörkt här inne. Kan du visa dig som en ljussken här inne så ser vi var du är.
Såg du någonting? Bakom? Det var något som gick på väggen. En svart skugga som bara rörde sig över väggen. Där. Och så gick det så. Mot högra väggen. Ja, mot dörren. Eller förbi dörren? Den börjar från dörren och så. Ja, ditåt. Okej. Vilket speciellt. Vill ni se något speciellt? Sa du? Ja, jag tyckte du sa då. Ja, tack. Kan vi få se något speciellt? Bakom Niklas. Kan du göra något speciellt bakom? Kan du öppna dörren där nere? Det är inte så svårt. Kan du öppna dörren? Sen. Vi vill öppna den nu. Gå förbi det. Gå förbi det. Kommer. Ja, kan du komma nu? Nej, kom ut. Hör du läskigt? Jag vet inte vad det är bakom där. Det är någonting läskigt som säger de där. Nej. Så pass. Ja. Kom ut därifrån. Nej, hörru. Det är något som bygger upp, känner jag. Kom nu. Det känns som att det är bra. Du drar, vi kallar det här. Men det tänder inte det här. Kom ut från det rummet där. Du har fångat på bild tidigare. Sluta tjata, hör ni? Ja. Nej. Kom. Kan ni vara snälla och öppna dörren? Nej, stanna kvar. Eller vill att vi ska gå? Har jag tagit din plats? Kan du komma fram till den här mätaren? Kan du göra så? Det är ju så här, jag sätter den i trappen. Så det är som... Och så, vad är det? Ser ut som att den rör sig. Rätt på den? Ja. Kan du röra den? Det kan vara inte synvilla, men... Den är i vägen i trappen. Du får sparka bort den om du vill. Kan du göra det? Jo. Det måste komma ner. Kom ner till oss nu här. Där bak lät den, ser ni mig? Vad sa du? Jag tyckte det lät som sa, lite dov röst som sa, ser ni mig? Fel. Tack så mycket. Är du där nere nu? Står du nere i hörnet? Jag ser. Tack. Det gjorde så. Ja. Tack. Du som var där nere vid PB, den som spelade nyss där. Bra, tack. Tänkte säga, jag står i trappen. Tack så mycket. Var det något i trappen? Ja, du, tack. Tack, oj. Tack så mycket. Kan du göra det igen? Gör det en gång till. Är det någonting du vill hälsa till någon som äger stället här nu? Hans fru. Vad vill du hälsa frun? Hon är skoj. Ska vi bryta den här någonstans?
Vad sa du? Bryt den i snabb sväng. Dra ner volymen bra. Tack så mycket. Går upp och hämta handhållna knäckta. Jag tryckte av på knäckta, eller fliren. Så ut som liksom en som stod i sidan av trappan. Okej, Alltså i hörnet. Okej. Så, men får se ifall det är samma in till köket innan vi körde igång den. Ja. Och att han ville att Niklas skulle komma in. Ja. Har någon som sitter i stolen här borta? Var? Rakt framför. Kolla huvudet bara. Han pekar uppåt hela tiden. Gör ett högt ljud där du vill att vi ska gå. Det var redig smäll. Det var en smäll. Jag ser det. Kan du lyfta en arm? Tack. Kan du lyfta den andra armen? Kan du lyfta den andra armen också? Så jag vet att du hör mig. Jag går Frida där fram lite grann. Försvann. Smäll där uppe. Redig smäll. Smäll där uppe. Smäll där uppe. Kan du göra ljudet en gång till? Det var en riktig smäll. Undrar vart det kommer ifrån? Köket eller? Köket eller övervåningen. Tack ändå för att du har kommunicerat med oss ikväll. Tack så mycket. Om vi summerar ihop denna utredning så var det första gången vi fick samma indikationer på platser som ägaren upplevt, som bekräftades med vår utrustning. Närvaro i köket som våran PNB uppfattade. EMF-utslag som kom och gick vid baren vid glashyllorna. Energistråk i korridoren och trappen. Detta blev en utredning som totalt gjorde oss förstummade vid vissa tillfällen. Mysteriet om vilka vi faktiskt fick kontakt med på Schillers krog låter vi vara osagt. Men att Marcus farfar kom igenom vid ett flertal tillfällen kunde han känna av flera gånger. Denna byggnad och de energier som finns kvar har säkert inte berättat allt. Så när du åker hit, gå ner till källarvåningen, sätt dig i hörnbordet och känn efter om just du kan få kontakt med de som fortfarande finns kvar.